Nästa talare är William Erik Viking Hane, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket för det, fru ordförande. Sverige är ett av de länder i världen som har allra högst skatt. Trots det så väljer de rödgröna regeringen att i sin statsbudget chockhöja skatterna. Och som om inte det vore nog för oss stockholmare, så vill även den rödgrönrosa majoriteten här i stadshuset höja även kommunalskatten. Trots att vi svenskar är ett av de folk som sliter och släpar allra tyngst och har en fruktansvärt hög skatt, så vill de rödgröna med en dräpande dubbelstöt höja skatterna både på nationell nivå såväl som på kommunal nivå för oss här i Stockholm. Och det är så uppenbart att den höga skatt som vi betalar inte står i någon som helst rimlig proportion till den välfärd som vi får tillbaka. För trots att vi betalar så fruktansvärt mycket skatt, så är kvaliteten på skolmaten och maten till de äldre under all anständighet. Trots att vi betalar så fruktansvärt mycket skatt, så har vi en enorm bostadsbrist som tvingar unga att bo hemma hos mamma och pappa långt in i vuxen ålder. Trots att vi betalar så fruktansvärt mycket skatt, så är förskolegrupperna fullproppade, skolklasserna för stora, poliserna och sjuksköterskorna för få, vårdköerna för långa och så vidare och så vidare. Men när man då bläddrar igenom de rödgrönrosas budget för att då se vilka satsningar som ligger till grund för att vi stockholmare ska betala ännu mer i skatt, då vet man inte om man ska skratta eller gråta. Satsningar som kommer stockholmarna till del, de lyser med sin frånvaro. Däremot så kan man läsa att det satsas på så kallade papperslösa flyktingar, eller med andra ord illegala invandrare. Det satsas också på så kallade EU-migranter, eller med andra ord tiggande romer. Det satsas på utökat flyktingmottagande. Det satsas på ensamkommande flyktingbarn. Det satsas på genusbudgetering, genusanalyser, genuspedagogik, HBT-certifiering, mångfaldsplaner. Allt detta satsas det på. Och allt detta ligger till grund för att de rödgrönrosa tycker att vi stockholmare ska betala ännu mer i skatt. Jag tycker att det är löjeväckande, och vi i Sverigedemokraterna yrkar avslag på den föreslagna skattehöjningen. Tack så mycket. Tack. Nästa.